Du, 2 timmar försenade Jocke. Va? 2 timmar? Ja, jag väntade i 2 timmar här på dig. Ja, men jag var tvungen att köpa smuggel. Ja. Det är fan att folk ska vara försenade. Ja, fan, jag ska upp och mata grisarna 6 på morgonen. Då är jag där 6 och matar de där jävla grisarna. Ska det vara så jävla svårt att hålla tiden, eller? Vad fan har du på huvudet? Håll käften. Vad? Jag börjar bli tunnhårig för fan. Vad tunnhårig? Fan, låt den vara bara. Låt den vara, sa jag. Är det ens riktigt hår det där? Ja, det är riktigt hår. Men nej, ja. Du ser ut som du kommer från 70-talet. Men ge dig, det räcker! Ja, men du ser ut som du kommer från 70-talet. Ser ut som du... Men ska jag trycka ner en jävla kista från 70-talet? Eller det här är mitt nya hår, fattar du? Ja. Beatles. Jag fattar ju inte varför han är så jävla rädd om sin jävla peruk. Ser ut som jävla golvmopparna satt på huvudet, för fan. Min gamla hår sticker för fan ut i nacken. Nej, det gör du inte. Jo, det är massor. Ja, men vi får väl gå och klippa till det sen. Klippa till det? Det är över nu, men jag kommer ihåg när du hade ditt hår. Det är över nu, och du kommer i få knulla om du är av något hår. Åh, Gustav. Vad fan, Jocke, du börjar dricka igen. Vad håller du på med? Jag ligger relaxen. Relaxen, för helvete, byt om den. Jag ligger relaxen. Byt om nu. Jag har för fan betalat för att gå in på badhuset. Ja, kan jag men ligga byt relax? Om så vi kan... Kan jag få ligga relaxen? Helvete! Hur fan är den? Ja, hur seriös är bruken? Du lossnar så väl? Det lossnar väl inte om ingen... Fan, ta inte i den bara. Fan. Det är ju fan att man inte ska få tappa hår, helvetet i fred. Fan, alla ska ha den där jävla peruken. Ser jag Jocke med den jävla spritflaskan igen, kommer jag köra ner den i halsen och dra ut den genom röven på honom. Men vad fan, du passar, du ska få se vad som ska bli vattnad sen. Ja, men jag vattnar håret på dig. I huvudet, ja, men det ska la växa eller? Nej, ja, men det var inte ens vatten, det var sprit, Gustav. Jag är jävla gnäll på Gustav, jag vattnar mina blommor hemma. Vad fan gör de om jag vattnar hans peruk då? Då är det bättre att den växer för fan. Men fan, vill inte lukta sprit i håret? Det är ju skitgött för fan. Så han håller på att neka med ett sug på håret också. Fan! Svider i hela hårbotten. Bara testa om det börjar brinna. Nej! Är det anfällningsbart? Den här är svindyr. Kan jag få ta ett sug då? Den är svindyr, Jocke. Ja, byt om. Tänkte ju träna lite innan badhuset. Men det känns inte riktigt så. Det är min grej. Aj! Ta bort den här! Ta bort den här! Öppna mig! Vad fan har du på? Jag kan inte ha på dig blandman som ett jävla kors, fattar du? Ska du få oss att utslänga dig från eller? Ja, men jag kan väl få vara något roligt? Roligt? Oj, jävlar! Du rycker av mitt hår också. Kan inte ha med den här? Fattar du för själv? Ja, men det räcker med att du har tappat hår, för vi inte slita av mitt hår för det. Jag förstår inte vad han klagar på den där bin Laden-masken. Det finns väl gubbar som ser äckligare ut än den masken där inne. Det är väl inget som skrämmer barn. Lite skägg och någon jävla sjal på huvudet. Det kan vara ganska coolt när man badar, tycker jag. Håll mig! Vadå håll? Där det finns så mycket plats som helst i bordet, Jocke. Kan du leka lite? Ja. Åh, för helvete, det räcker. Du får sitta i knät, men inte mer begriper du väl? Släpp frillan! Alltså han har en hel jävla pool att sitta i, så ska han stå och kleta i knät på mig. Fan, det är det värsta som finns, så jävla äckligt. Då sitter han som en jävla apa och slänger ben och armar runt halsen på mig. Vad fan lider han av? Ah. Inte så jävla närgård, det är så jävla bättre. Nu har du sittplats på botten, din jävel! Du pissar då? Nästa gång blir du liggandes på botten. Jag kan ju få fan på att pissa färdigt i alla fall. Hajen kommer! Nej, det giar dig för helvete! Fan, kan du vara lite lugn och lugn? Hajen kommer! Men Jocke, hur mogen är du? Beter dig som en jävla barn. Hajen kommer! Nej, det giar dig för helvete! Nej, men vi satt i bubbelpool och kände att jag ville vara lite bebis med Gustav. Fan så skönt att sitta i relaxen alltså, men inte ens där får man ha i fred, för den jävla idioten kommer med någon jävla slang!
Det är så jävla tråkigt att bada vanligt när man inte får supa, alltså. Då är det ju klart att man försöker hitta på lite grejer med Gustav när han bara sitter där och tråkar på en jävla stol med hans golvmopp på huvudet. Åh, svart, svart! Vatten i en slang! Ta bort den jävla slangen, jag stryper den här. Häng tillbaks den. Häng tillbaks slangen. Men håll då. Men det är ingen jävla orm. Häng tillbaks den där jävla slangen. 10 sekunder på den, jag stryper den. Bit i dig! Men jag ska för fan ha slangen. Nu stryper jag ut den, din jävla orm! Stryper du med slangen? Du ska inte ha slangen. Nej. Häng upp dig också. Jag ska absolut inte ha slangen. Nej, du ska. Nej. Kom. Men Jocke, för helvete! Vad tror Gustav liksom när han har något som ser ut som en hundskit på huvudet? Tror inte han att jag tycker det är lite kul att jävlas med den i såna fall? Peruktjuv! Peruktjuv! Jag hörde ju att Jocke skulle vara på badhuset idag. Så jag begav mig ju dit för lite. Fan Gurra, vad gör du? Vi drar snart. Ja, jag har ju alltid tänkt att Gustav var bra händer eftersom han har målare, alltså. Men jävlar, den killen kunde massera, alltså. Jag har ju aldrig tänkt honom som homosexuell, alltså, men jag tänkte jag låter massera lite. Gurra, inte så bort, va? Sluta jucka, Gurra! Sluta jucka! Sen gick det lite långt när jag började jucka på mig när jag kände att han fick stånd där när han satt på ryggen. Vad gör du? Vad är din tunga, Gustav? Vad gör du? Kan du gå nu? Vad fan är du? Kan du... Vad gör du? Gustav! Det är för fan du! Stanley äckel jävla Widerstedt sitter och tar på mig och jag tror att det är Gustav. Hur fan kom han in i bastun i sitt badhus och släpper de in honom? I kvinnokläder? Hur fan kan Gustav missat att det går förbi en kvinna i någon jävla sigenadress i en rosa peruk? Släpp mig, Gustav! Du kommer slå sönder det så fort jag kommer loss nu. Kan du släppa mig? Helvete och störa mig när jag duschar! Fan, det är det värsta jag vet! Jävla psykfarsa! Vad har du på med? Du har missat att han gick förbi dig eller? Vad fan har du på med? Vad fan har du på med? Fan, så sitter den där bajspackaren och gnider sig där inne. Fan, åker du golvet, gubbjävel? Håll honom! Vad fan? Håll huvudet! Håll den då! Fan, det är så jävla lätt att hålla sig feta! Jävla idiot, alltså. Kan vi sparka lite till på honom, eller? Så här går det, gubbjävel, när du håller på att ta på mig. Du kan vara jävligt glad att ditt huvud inte gick att vrida 360 grader. Eller att jag spikar fast dig med en spikpistol där i golvet. Hör, tyst nu. Jag har skjutit under här, då. Skjutit under honom. Men jag kan inte ligga. Ska du lägga under? Det är lika synligt, griper. Aldrig gjort så. Men skjut in honom då ordentligt. Stryk för din jävel. Men in under bänken då, gubbjävel! Vad drar jag benen på? Nej, men så, vi gör så här. Ja. Ja, kan du sitta där så vi låtsas jag komma in, ska vi se om han syns då? Tjena, Roland här! Har du någon under dig eller? Vad då syns han? Lite. Nej, skit. Så. Så, kom här. Skit om du ska man ligga där? Ja. Fan, Jocke har ju inga spärrar när han druckit. Fan, han kan ju, måste ju sluta sparka. Han tar ju död på gubbjäveln, för fan. Jocke, för helvete. Kom nu, så. Kom hit nu. Nej, för fan. Fan, vad snål Gustav är. Fan, kan inte bjuda på bara extra sparkar, för fan. När han ändå var medvetslös, vad fan spelar det för roll om jag sparkar lite till på honom? En spark till och jag sparkar av hela jävla benet på dig! Fan, det fick jag inte sparka på sådana ringen. Nästa gång tar jag dig, Joakim.
Jockeboy och hans vänner show. Det är Martin som betalar nästan varje gång. Det här är Jockeboy och hans vänner show. Nu tar det hus i helvete, för Gustav är ju igång. Let's go.